celler och virus. Celler, om vi börjar med dem, så bygger de upp levande organismer. Och levande organismerna, de kan man säga att som sammanfattning att de är uppbyggda av celler, har egen ämnesomsättning, kan föröka sig, reagerar med olika receptorer på cellerna. Och växtceller har både fotosyntes och cellandning, medan djurceller har bara cellandning. Virus är inte uppbyggda av celler och räknas inte in i de levande organismerna. Och då tar vi fotosyntes. Fotosyntesen sker i kloroplasterna, där koldioxid och vatten och ljusenergi bildar glukos och syrgas. Den kemiska reaktionsformen för fotosyntesen står på denna PowerPoint och den är 6 molekyler vatten reagerar med 6 molekyler koldioxid och ljusenergi och bildar glukos och 6 molekyler syrgas. Reaktionen sker i flera delsteg, precis som cellandningen, och många olika enzymer sköter de här reaktionerna. Så kommer vi till cellandningen. Det är cellens sätt att bilda energi genom att förbränna organiska molekyler. Glukos och syrgas bildar koldioxid, vatten och energi. Den kemiska reaktionsformen för cellandning är att glukos, en molekyl glukos och 6 molekyler syrgas reagerar och blir 6 molekyler koldioxid, 6 molekyler vatten och energi. Detta sker i många steg och i olika delar av cellen med hjälp av olika enzymer. Och energin som bildas är ATP och värmeenergi. Så kommer vi till cellmembran och cellvägg. Cellmembranet omger djurcellen och reglerar vad som ska in och ut ur cellen. Växtceller har också cellmembran, men även en cellvägg av cellulosa utanför cellmembranet. Innanför cellmembranet hos både växtceller och djurceller finns cytoplasman. Organeller är ett annat begrepp. I cytoplasman finns många olika organeller som kan jämföras med olika små organ i cellen och de är omslutna av membran. Cellkärnan och mitokondrierna, vakuol, kloroplaster och endoplasmatiskt nätverk tillhör organellerna. Nu kommer vi till djurcellen, hur den är uppbyggd. Djurcellerna har cellkärnan med ett kärnmembran och inuti finns då kromosomerna med sitt DNA. De har ribosomer som tillverkar proteiner. De har mitokondrier och där sker sista steget i cellandningen, det vill säga energiproduktion. De har endoplasmatiskt retikulum eller nätverk som finns med och utan ribosomer. Golgiapparaten lagrar ämnen och transporterar ut dem från cellen. Lysosomerna innehåller många olika enzymer och bryter ner oönskade ämnen i djurcellen. Cytoplasman, som man också kan kalla cellplasman, består av en vattenlösning med lösta ämnen. Kommer vi till växtceller. Specifikt för växtceller är att de har fotosyntes som sker i kloroplasternas klorofyll. De har även en cellvägg av cellulosa utanför cellmembranet. Inuti cytoplasman finns en vakuol som innehåller vätska. Cellkärnan med kärnmembran och
inuti kromosomerna med DNA. Och ribosomer som tillverkar proteiner kommer vi till senare. Mitokondrierna, de får sista stegen i cellandningen, det vill säga energiproduktion som vi redan har nämnt. Endoplasmatiskt nätverk, reticulum, är med och utan ribosomer.